en bil som är lika cool som Ursaben, nämligen den första lite större Saben som ritades av Sixten Sasson, och den kom 1967. Detta är en 68 års modell och alla fina orörda linjer är kvar och detaljer. Senare i produktionen så utvecklas bilen till kombikupé och längre nos och annan akter och så vidare. Men här ser man hur grunddesignen, hur vacker den var med flygplansruta, tunna kofångare, fina lister. Och bilen är väldigt trevlig för den är stor och rymlig inuti, har en pigg motor, bra väghållning. I reklamen kallades den för en bredaxlad svensk för att den var ganska stor, tyckte man på den tiden. Särskilt jämfört med föregångaren. Idag är det en liten bil detta också. Men mycket komfortabel redan då.